Oliver Gustafsson, lagkapten i Östers IF P19, som igår tog en fin seger borta mot IF Brommapojkarna i Stockholm. Din syn på matchen? Ja, det blir en bra match, en kämpainsats. Som så många gånger tidigare under säsongen så krigar vi väldigt hårt 90 minuter och det resulterar i 3 poäng. Spelmässigt, är det något särskilt du vill lyfta fram så här i efterhand? Vi gör en bra första halvlek tycker jag. Första 30 minuterna, första halvlek, ja, det är bra. Vår speluppbyggnad fungerar väl. Och vi har lite att jobba på sista tredjedelen, men första 30 är bra och sen däröver så är det en kämpainsats och 3 poäng. Slutspel, vänta hela hösten mot tufft motstånd efter en fin vårsäsong för P19. Din syn på säsongen? Ja, vi gjorde ju en bra vår, tog oss till slutspel, det var ju målet. Och framöver så väntar många intressanta matcher, längre resor, med bra erfarenhet. Kul framförallt att få möta de bästa lagen i Sverige, mäta sig på den nivån. Så inspirerande och väldigt roligt. För egen del, individuella utvecklingen, vad känner du? Hur har din säsong varit? Den har sett bra ut. För egen del så förra säsongen var ganska mycket skador för min del. Denna säsongen egentligen bara en. Och så fort jag får kontinuitet så känns det väldigt bra. Och för tillfället så flyter det på väldigt bra, skulle jag säga. Så att, ja, det känns bra. Varit med och gjort en hel del träningar med A-laget också. Likt en hel del andra i U19-truppen. Känner du som spelare att glappet har minskat upp till A-laget under de senaste åren? Absolut. Sen kanske inte jag har varit uppe i U19 så pass länge. Men så länge Christian och Dennis har varit här så känner jag att jag har fått mycket förtroende. Och förhoppningsvis så får jag fortsätta. Det blir väl lite så beroende på hur läget är i A-laget och sådär. Men nu när man äntligen tagit en vinst nu igen så kanske man kan komma tillbaka på det spåret. Så det hänger väl lite på hur det går för A-laget också. Men absolut, så finns det absolut möjligheter. Liksom. Det har verkligen minskat och man får en möjlighet att visa upp sig. Vänta, IFK Göteborg hemma till helgen. Ny tuff match i P19-slutspelet. Vad tror du om hösten i övrigt? Jag tror att vi kan ta en del poäng faktiskt. Vi har en härlig grupp spelare som gnuggar i 90 min och gör allt för laget. Och det kan bära ganska långt faktiskt. Göteborg är duktiga. Fick förlust mot dem nu i våras. Men jag tror på 3 poäng. Vi har absolut materialet för det. Den här arbetskapaciteten som du lyfter fram i laget, är det främsta styrka skulle du vilja säga? Ja, det skulle jag säga. Vi jobbar stenhårt för varandra och ja, det går oss en slutspelsplats och 3 poäng igår.